Jaha, vi slutar någonstans i skogen och vi kommer att dyka ner i artdatan nu efter lunch. Och jag vill hälsa upp Helena Rygne och Per Flodin som kommer från representerar varsin länsstyrelse här. Helena, du arbetar på Länsstyrelsen i Örebro län och Per, du på Länsstyrelsen i Sörmlands län. Och du finns med lite grann, som vi i radiovärlden kallar för sidekick, till Helena till en början. Du kommer ju ha en egen presentation om en stund. Men Helena, du ska prata om 15 år med samverkan om artdata och artsök. Varsågod. Ja, det stämmer. Ska vi se om jag hörs. Ja, jag börjar att visa den här bilden på den sexfläckiga bastardsvärmaren som är fotad av Sture Hermansson i Hallsberg som är en av de flitiga rapportörerna till Artportalen som vi har så otroligt stor nytta av i naturvårdsarbetet. Och den här bilden har hängt med oss under alla 15 år som jag har jobbat med samverkan om artdata. Men jag tänkte gå tillbaka ännu längre i tiden. För 30 år sedan så jobbade jag i Nora kommun som miljöinspektör. En av mina uppgifter var att göra en naturdatabank med inspiration från några Stockholmskommuner. Då hade vi ekonomiska kartblad, papper och sen plastöverlägg där vi ritade in naturvärden och så ritade jag in artuppgifter som jag fick ifrån Nora biologiska förening. Så det var dåtidens GIS, kanske några av er som är här som kommer ihåg det. Det blev till och med en artikel i Nerikes Allehanda. Jag fick åka på den första flora- och faunavårdskonferensen 1992. Och jag kommer inte riktigt ihåg det själv, men Lena Gustafsson berättade i sin presentation förra året att Roger Olsson då hade sagt att när får vi artdatabankomater till data på landets alla länsstyrelser och kommuner och så vidare direkt uppkopplade mot databanker för hotade arter som det hette då. Och det tog ett tag, men vi kommer dit. Jag flyttade mig framåt lite i tiden. Till början av 2000-talet, då jobbade jag med miljöövervakning på Länsstyrelsen i Örebro. Där hade vi en accessdatabas med artuppgifter i, som Åke Lindström, en jätteduktig botaniker i Örebro, som jobbade på Länsstyrelsen då, hade hand om. Problemet var bara att det var bara Åke som hade koll på hur man la in uppgifter och hur man fick ut uppgifter ur den där. Men så småningom fick vi det ju kopplat till GIS, så vi kunde se det i våra digitala kartskick då. Det var ju väldigt bra. Jag fick ett tips ifrån Thomas Strid som är här idag, som då jobbar som kommunekolog i Huddinge kommun, att ni borde titta på Artportalen. Där skulle man kanske kunna både lägga in och få ut artuppgifter då. Så jag bjöd in Mora Aronsson och Johan Nilsson till Länsstyrelsen Örebros för att komma och berätta om Artportalen. Johan hade ju några år tidigare tagit fram rapportsystemet Svalan för fåglar. Och nu var det fler artgrupper på väg in om man började kalla det för Artportalen. Och vi tyckte väl att jo, men det där det verkar ju bra. Men så var det någon som sa det att nej, men så här kan vi inte ha. Vi kan inte jobba parallellt i Artportalen och sen i vår egen GIS-miljö. Vi måste ha in artfynden i vår egen GIS-miljö. Och då föddes idén till det vi kommer att kalla för Artportalskopplingen. I samma veva så utlyste Naturvårdsverket utvecklingsmedel för att samverka med ideella föreningar om miljöövervakning av arter. Och jag sökte de där medlen tillsammans med några grannlän. Och så la vi även till så här lite vid sidan om att ja, om vi skulle titta på om vi kanske skulle kunna använda Artportalen också. Sen var jag föräldraledig ett par år, men när jag kom tillbaka så hade det inte hänt jättemycket. Det mesta av pengarna var kvar i det där projektet då. Så vi kunde dra igång på allvar 2007 i de här markerade länen då, som samarbetade vi om att ta fram en väldigt ambitiös vägledning för samverkan om artdata för att bevara biologisk mångfald. Och vi hade väldigt mycket fokus på Artportalen. Det blev så, för det hade ju hänt lite under de där åren att vi såg ju verkligen möjligheterna med Artportalen och förstås också samarbeten med ideell naturvård
Och då kom vi osökt in på frågor om kvalitetssäkring och skyddsklassning och sekretess och så. Och förstås önskemål om resurser till länsstyrelserna för att arbeta med det här. Och hur gick det då? Ja, Artportalen som en central plats för artdata. Vi vill ju verkligen bort med våra egna databaser som bara Åke kunde använda. Vi såg ju Artportalen som en plattform för kommunikation om artdata. Vi fick ganska tidigt ytterligare lite medel från Naturvårdsverket för att lägga över artdatat från våra egna databaser till Artportalen. Och idag, precis som Tommy berättade på morgonen, så är det ju standard för länsstyrelserna i de allra flesta fall då att man lägger in sina inventeringar i Artportalen. Vi försökte även övertyga andra myndigheter och organisationer om Artportalens förträfflighet, och vi hade ett miljömålsprojekt som just lyfter det här Artportalen som en plattform för kommunikation om artdata. Vi hade en stor konferens på Örebro slott med vi bjöd in många myndigheter och andra organisationer för att berätta om Artportalen tillsammans med Artdatabanken. Och sen har vi ju fortsatt ta kontakt med dem också, speciellt Skogsstyrelsen, när de skulle ta fram sin artportalskoppling. Vår artportalskoppling då, som vi drömde om där 2004. Vi började ju som sagt med projektet 2007, och det gick ju faktiskt ganska bra och snabbt för oss. 2008 hade vi tillsammans med Sweco och vi då på Länsstyrelsen Örebro i samråd med de här personerna som var med i projektet tagit fram en artportalskoppling. Det är ju ganska stor skillnad mot hur lång tid allting tar idag, tycker jag. Men då sökte vi i Artportalen och i observationsdatabasen. Men sen har ju utvecklingen gått framåt. Vi har fått nya GIS-program och vi har också fått nya möjligheter att söka hos Artdatabanken. Så numera så söker vi ju inte bara i Artportalen utan i många andra databaser som Deborah visade på förmiddagen här. Så i den senaste versionen så har vi faktiskt 22 olika databaser som vi söker i. Och numera kallar vi ju det här verktyget då för artsök. När vi började söka 2008 så fanns det 14,5 miljoner fynd i Artportalen. Idag finns det nästan 90 miljoner fynd. Och lägger vi till de här andra databaserna så finns det över 100 miljoner fynd som vi kan komma åt via artsök. Men som ni ser så är det ju fortfarande Artportalen som är den absolut största databasen vi söker i. År 2020 så gjordes 22 000 sökningar med artsök, länsstyrelsernas artsök. Så det är ungefär 100 sökningar per arbetsdag som görs med artsök då, efter artfynd. Och vi har idag tre versioner utav artsök. Vi har artsök i länsstyrelsernas webb-GIS. Och det används ju väldigt mycket internt på länsstyrelserna, men också så kan man komma åt den externt. Så det går att gå in på sin länsstyrelses webbsida och söka efter karttjänster. Och i de externa webb-GIS:en där så finns det artsök. Vi har också artsök i ArcMap. Det står inom parentes, för vi på länsstyrelserna har själva precis slutat använda den. Men det finns ett hundratal andra organisationer som har beställt den från oss och använder det i ArcMap då, om man har tillgång till det. Men vi kommer att avveckla den på sikt. Och istället nu då så har vi artsök för ArcGIS Pro. Och den blev faktiskt klar igår. Så det blir så att vi lanserar den här idag. Det är i alla fall många på länsstyrelserna som har längtat efter att det där skulle bli klart. Och nu finns den på plats sen igår eftermiddag hos länsstyrelserna. Och den kommer också bli möjlig att beställa kostnadsfritt från länsstyrelserna då, för andra organisationer. Ja, vi önskade oss ju också resurser för regional samordning av arbetet med artdata. Och det blev så att länsstyrelserna tog fram kontaktpersoner för artdata som har funnits nu i många år, som samordnar arbetet inom länsstyrelserna
bland annat sköter om det här med behörigheter till användare för att komma åt skyddsklassade uppgifter och har kontakterna med Artdatabanken om det. Man ordnar kurser om Artportalen och Artsök internt och externt ibland och många andra saker också. Och Tommy som var här, presenterade på morgonen, han är ju en kontaktperson för Artdata för Östergötland då. Vi fick också lite extra medel från Naturvårdsverket för att samordna det här nätverket med kontaktpersoner. Så vi brukar ha haft regelbundet då samverkansträffar där vi har diskuterat aktuella frågor kring Artdata genom åren. Och så fick vi ju Per Flodin som har varit en otroligt viktig del av det här arbetet då, som support för användning av Artportalen och Artsök för länsstyrelser, kommuner och även andra. Samarbeten med ideell naturvård, ja det finns ju många exempel på det och Artportalen är ett jätteviktigt verktyg för det. Och de allra flesta artfynden är ju rapporterade av privatpersoner. Och den här bilden som vi hade i den här vägledningen då från 2008 på vad, allt vad länsstyrelserna använder Artdata till, den gäller ju fortfarande idag. Och det har kommit till väldigt många fler områden som grön infrastruktur och våtmarks- och pollinatörsuppdrag och landsbygdsprogrammet och allt. Allt möjligt. Otroligt viktigt. Punkterna om kvalitetssäkring och skyddsklassning. Det har vi ju fungerat det här nätverket som ett bollplank till Artdatabanken och Naturvårdsverket kan man säga. På senare år är det mest Per som har deltagit i det arbetet. Då. Och det kommer ju du berätta mer om sen också. Jag vill ändå lyfta... det här dokumentet som togs fram inom samverkan om Artdata av Helena Lager i Kalmar och Henrik Blank i Jönköping med riktlinjer för länsstyrelsernas hantering av data rörande känsliga artuppgifter. Och allt det här då finns på vår, vi har en egen projektwebb som heter artkoll.se som ni jättegärna får gå in och titta på. Och där kan man ju också då läsa mer om artsök och hur man gör för att beställa artsök. Och hur man gör för att gå in på länsstyrelsernas externa webb-GIS för att komma åt artsök. Så min sista bild här då som visar en cykeltur som vi gjorde i Osets naturreservat utanför Örebro för några år sedan tillsammans med samverkan om, i en samverkansträff då för kontaktpersoner. Det får som sagt bli min sista bild och jag tänkte i och med den då lyfta den resurs som samverkan om Artdata är och de otroligt kunniga kontaktpersoner som finns på alla länsstyrelser. Så välkomna att kontakta oss framöver. Så tack så mycket. Tack så mycket, Helena, och för ditt moraliska stöd än så länge, Per. Jag tittar lite här på Mark och undrar, vad säger Mentimeter? Eller kan man säga så? Det låter ju så himla fel. Men har vi fått några frågor? Jag tar det här nerifrån då, för snabbhetens skull. Tänker ni koppla Artsök till öppet källa GIS som QGIS? Det är en fråga som vi faktiskt diskuterade så sent som igår hur vi ska kunna hantera källkod och liknande. Men vi känner att det viktigaste vi kunnat göra det är att göra Artsök tillgängligt via våra länsstyrelse webbkartor. Så jag tror att det är där vi är idag. Så att säga. Vi tillgängliggör det vi har gjort i alla fall för användning. Vill du komplettera någonting, Helena? Nej, jag håller med. Ja. Nej, men då så vill jag överlämna en present. Per, titta suktan här. Du kanske berörs lite i framtiden. Vem vet, vem vet. Hoppas på en myggbok. Ja. Nej, men tack så jättemycket, Helena, och tack så mycket, Per, för detta.